Det går snabbt att göra enkla collage i Lightroom och spara dem som nya bildfiler. Okej, Lightroom har inte jättemycket funktioner för collage. Det blir bara rektanglar. Men för min del som älskar Lightroom och har alla mina bilder där så tycker jag att det är superpraktiskt. Och jag ska visa några av de tricken som gör att jag tycker att det är smidigt. Jag börjar i biblioteksmodulen. Och första tricket är att göra en samling och dra in de bilder som jag tror att jag vill använda. Jag har tänkt att det här ska bli sommarblommor så jag gör en ny samling som jag kallar för sommarblommor. Och sen öppnar jag någon av de mappar där jag har mina blommor. Och så börjar jag med att dra in de bilder jag tror att jag vill använda i min samling sommarblommor. Det skulle kunna bli den. Samlingar är precis vad det låter som. Ett sätt att samla ihop bilder och ett jättebra sätt att starta ett projekt. När projektet är färdigt så är det bara att radera samlingen. Bilderna kommer fortfarande att finnas kvar. Till skillnad från om du raderar en mapp. Då tar du bort bilderna från Lightroom och i värsta fall även från datorn. Nu har jag lite fler bilder än vad jag har tänkt använda, men ändå inte sådär jättesupermånga. Nu är det dags att göra collaget. Och även om jag har tänkt att detta ska bli ett digitalt collage, alltså en bildfil, så är det faktiskt modulen Skriv ut jag använder. Jag ser till så att min nya samling är vald och sen klickar jag på Skriv ut. Och här ser det lite olika ut beroende på vilka inställningar du hade senast. Jag kommer in i den mallen som jag använde senast jag skrev ut. Och det kvittar, för nu ska jag ändra de allra flesta inställningarna och sen ska jag spara det här som en helt ny mall. Och det allra första jag ändrar är faktiskt jättekonstigt. För trots att jag inte alls är förtjust i tum som måttenhet så går jag först av allt in i panelen layout och väljer just tum som måttenhet. Och det hänger samman med nästa grej som jag ska ändra och det är själva utskriftsinställningarna längst ner i panelen utskriftsjobb. För nu vill jag ju inte skriva ut till skrivaren utan jag ändrar att jag vill skriva ut till JPEG-fil. Och sen ändrar jag filupplösningen till 100 punkter per tum. Utskriftsskärpa vill jag inte använda. Och JPEG-kvaliteten tycker jag är lagom att ställa någonstans runt 80. Jag vet precis hur stor bild jag vill ha. Jag vill att min färdiga bild ska vara 3000 gånger 2000 pixlar. Och då väljer jag att jag vill ha egna fildimensioner och att jag vill att den ska vara 30 gånger 20 tum. Är du med på matten? 30 gånger 100 är 3000. 20 gånger 100 är 2000. Men det är lite inställningar kvar att göra så jag går högst upp igen. Och för att göra ett collage så ska jag ha layoutstilen eget paket. I panelen bildinställningar så gillar jag att ha inre linje för att separera bilderna. Och det jag gillar med den är framförallt att det går att klicka och ändra färg på den. Men egentligen så tror jag att fotokant eller inre linje, det är nog mest en smaksak. Däremot är det väldigt viktigt att inte bocka i rotera för att passa. I panelen linjaler, stödraster och stödlinjaler har jag ju redan valt tum och det låter jag stå kvar. Och sen så vill jag ha fäst mot raster inställt på fäst mot celler istället för stödraster. Och det är viktigt för det kommer att göra att bilderna liksom snappar ihop med varandra så att jag får precis jämna linjer. Under visa stödlinjer är det mest en smaksak igen. Det som väljs här kommer inte att synas i bilden och man kan också ändra det precis när som helst. Jag gillar just nu att ha linjaler och dimensioner valt. Ibland väljer jag även att ha bildceller för att se lite mer av linjer, men jag tror jag skippar det nu. Och då är det dags att börja och nu är det smidigt att ha panelen celler nära till hands. Och jag börjar helt enkelt genom att dra in någon av bilderna jag vill använda. Lägger den ungefär där jag vill ha den. Och drar ut den ungefär så stor att jag vill att den ska vara. Jag kan ju helt enkelt bara dra här på frihand. Men jag vet att jag vill ha den exakt en tredjedel av bildytan. Så då ser jag till att den är markerad och sen så skriver jag att jag vill ha bredden 10 tum här. Sen drar jag in nästa bild. Och nu ser du det här med att det snappar ihop när jag... För den nära så blir det ett automatiskt litet stopp. Och så drar jag ut den så stor som jag tycker att den ska vara. Och sen tar jag nästa bild.
Och här vill jag också ha en exakt bredd så jag ser till att den är markerad. Och sen så vill jag ha den också i 10 tum. Och så slutligen den sista bilden. Och nu när jag har byggt upp min layout så kan jag justera den som jag vill. Jag kanske vill ha en annan bild här och då är det bara att dra en annan bild och släppa ovanpå. Den här bilden gjorde jag ju hög och smal, alltså inte alls de proportioner som den egentligen har. Och det finns en annan ros i samma bild som jag tror passar bättre. Så då håller jag nere Command eller Control. Så får jag en hand istället och sen kan jag bara flytta bilden i sidled. Och se om jag inte tycker att det passar ännu bättre att ha den rosen där. Här hade jag väldigt gärna velat zooma in på den här rosen. Men märkligt nog så går det inte att zooma i bilderna. Men det finns ändå ett trick för att lösa det. Jag tar bilden här nere i bildbandet, högerklickar på den och väljer att jag vill ha en virtuell kopia. Och sen med den virtuella kopian vald så går jag in i framkalla. Och väljer beskärningsverktyget. Och beskär rejält. Där någonstans. Och sen så tillbaka till skriv ut. Och då finns min inzoomade ros här nere. Och är bara att dra in där jag vill ha den. Nu är jag helt färdig och väldigt nöjd. Jag dubbelkollar en sista gång att det står så som jag vill i panelen för utskriftsjobb. Och sen klickar jag på skriv till fil för att skapa min bildfil. Och så får jag välja mapp och skriva ett filnamn, precis som vanligt. Och nu ska jag visa en sista grej som gör det här så väldigt smidigt. Om jag nu har blivit nöjd med den här layouten så kanske jag vill ha kvar den så att jag kan använda den fler gånger. Och då går jag upp bland panelerna till vänster. Och under mallläsare så ser jag till att jag har en egen mapp. Nu har jag redan det, men jag ska ändå visa hur jag skapar den. Jag bara högerklickar och väljer att jag vill ha en ny mapp. Jag kan kalla den för collage. Och så ser jag till att min egen mapp är vald. Och sen klickar jag på plustecknet för att spara den här layouten som en ny mall. Då finns den här mallen med i min mallläsare varje gång jag kommer in i skriv ut. Och nästa gång jag vill göra ett collage så kan jag helt enkelt klicka på mallen. Den kommer omedelbart att rensas från bilder. Och sen kan jag välja precis vilken samling som helst. Och bara dra in de bilder jag vill använda. Så har jag snabbt och smidigt gjort mig ett nytt collage. Och alla inställningar finns kvar så jag behöver bara klicka på skriv till fil. Det är väl ändå ganska fiffigt.